förklara varför ni inte har några kläder på er. Du ska inte dricka så mycket alkohol. Vi är födda sådana här. Du ska inte dricka så mycket. Jag har inga kläder på underkroppen heller. Det klädde de på oss sen när vi hade vaknat till lite. Innan vi, när vi började skämmas. Jag trodde att det var helt enkelt blodet var tunnare av brännvin. Det blir det. Nej, det blir tjockare. Nej, det blir tunnare. Nej. Hur mycket du vill. Ja, 6 centiliter. Ja, då 6 centiliter. Ja, ja. Det är inte centiliter, utan det var... Man tar en viske på kvällen när man går och lägger sig. Det var om blodet blir tunnare eller inte. Det blir tunnare, säger jag. Det gör det väl inte. Det blir det väl. Jag dricker... Det blir jag sagt med. Jag dricker 2 liter stark sprit. Ja. Per dygn. Per dygn. Ja. Och jag snubblar. Hur ska du... Ja, men du är van för fan. Ja, men vad, ja, men hur skulle det vara? Hur skulle det vara om blodet blir tunnare? Jag slamlar i kull och slår mig ibland. Jag blöder mycket. Då skulle jag förblöda. Blöder mycket. Ja, men då skulle jag förblöda om det blir tunnare om jag dricker brännvin för mycket. Ja. Då blir jag tjockare. Nej. Ja, vet du varför? Om vi är fulla. Du friker inte snabbt. Ja, men vadå? Jag säger, du vill inte...